Jag ska läsa eh, ur Apostlagärningarna. Ingen överraskning för de som brukar komma till Pinkkyrkan och lyssna på mina predikningar. Har började för länge sedan i kapitel 1 och är framme i kapitel 20. Ska läsa några verser mitt i det här kapitlet eh, Apostlagärningarna 20 och, och säga någonting om det. Jag har förberett mig. Och ändå så ska jag inte säga att jag ska predika vad Gud har lagt på mitt hjärta. Utan jag tänker predika vad Gud lägger på mitt hjärta under den här korta predikan. Därför jag vill läsa det här från vers 17. Sist som vi läste ur kapitel 20 så var Paulus på resande fot. Och vad som framkom utav det är vilken enorm kärlek Paulus hade till församlingen. Utan tvekan vilken kärlek han hade till människor, till Gud och till människor, till Guds församling. För att den skulle växa, för att människor skulle växa och må bra. Och vi har tidigare också läst om hur han var en lång tid antagligen tre år i Efesus och undervisade dem. Och när han blev utslängd ur synagogan så fick de låna eller hyra in sig Tyrannos lärosal eller lässal, en del av universitetet i Efesus. Och där undervisade han under den där middagspausen som kanske pågick från klockan 11 till klockan 16, under den hetaste tiden. Det var timmar, fyra-fem timmars undervisning, predikan ur Guds ord, till människorna i Efesos innan han efter tre år då reste vidare. Han kommer inte tillbaka dit, men vi läser i vers 17 att han är alldeles i närheten av Efesos, om du undrar var det ligger så är det ju i, i nuvarande Turkiet. Då låg det vid kusten, nu ligger det en bit ifrån eftersom havet har dragit sig tillbaka något. Från Miletus så heter den lilla hamnstad, en av fyra hamnstäder som Efesus hade. Från Miletus skickade han bud till Efesus och kallade till sig församlingens äldste. Det är alltså ledarskapet i församlingen och det här var en resa på 57 kilometer som de tog sig fram till fots antagligen. När de hade kommit till honom sa han till dem, ni vet hur jag uppträdde hos er hela tiden från första dagen jag kom till Asien. och Asien i det här fallet Turkiet. Hur jag tjänade Herren i all ödmjukhet. Under tårar och prövningar som mötte mig genom judarnas anslag. Jag har inte försummat något som kunde vara till nytta för er. Jag har predikat och undervisat offentligt och i hemmen. Och jag har uppmanat både judar och greker att de ska omvända sig till Gud och tro på vår Herre Jesus. Och se bunden i anden bege mig upp till Jerusalem utan att veta vad som kommer att möta mig där. Jag vet bara att den heliga ande i stad efter stad vittnar att bojor och lidanden väntar mig. Men jag anser inte att mitt liv har något värde för mig själv. Jag vill endast fullborda mitt lopp och den uppgift som jag har fått av Herren Jesus att vittna om Guds nåderika evangelium. Jag slutar där. Han fortsätter att tala en stund till. Och sen så faller de varandra om halsen och gråter och tar avsked. Paulus reser vidare, kommer så småningom till Jerusalem efter att ha samlat in pengar i de församlingar som han har varit med och grundat tidigare. Han besöker dem, han uppmuntrar dem, han tar upp en kollekt, reser med den till Jerusalem. Tar i princip från varje stad med sig minst en representant som får vara med och se att det som vad tänkt med pengarna, det sker också. De samlades in för de fattiga kristna i Jerusalem. Det stod att de, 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 de led, led hungersnöd. Och därför samlade Paulus in i hela världen för att återvända till den där första kyrkan. Den första församlingen som hade gett dem allting. Gett dem Guds ord. Skickat ut människor i den dåvarande världen som vittnade om Jesus. Och nu, såg Paulus att det är vår skyldighet att ekonomiskt hjälpa den här första församlingen och ge tillbaka. När han kommer dit så, så överlämnar han ju den gåvan, blir fängslad utav de som anser att Paulus som predikar om Jesus är en, en, en falsk lärare, en villolärare, en gudshädare. Man griper honom så småningom så förs ju han då till Rom för att ställa sin förrätta. Och det är där som sen apostlagärningarna slutar. Men nu, han vet vad han har för mål, han måste till, tillbaka till Jerusalem. Men han älskar de här människorna i Efesus och den församlingen där han fick vara ändå en lång tid. Och Han vill träffa dem igen, så han kallar deras församlingsledning till sig. och De tar sig till fots eller kanske på en hästs rygg på något sätt. Så tar de sig de här 57 kilometerna. Så vi får väl utgå från att det tog minst en dag eller två innan de kom fram till, till Paulus. Och där säger han några viktiga saker. Vi såg som sagt tidigare vilken oerhörd kärlek Paulus hade till församlingen. Hur han tog varje chans att visa den Jesu kärlek, att berätta för dem. Och här ser vi några saker i den här texten som jag just har läst. Vi ser hur Paulus ser på sitt arbete. Det som han gör. Dessa, dessa resor. Hans inställning till, till det som är hans tjänst. Vi ser hur han ser församlingen. Vi ser också hans hjärta för de förlorade människorna. De som inte har lärt känna Jesus. Och vi ser hans inställning gentemot sig själv i den här texten. Och låt mig bara kort nämna det. Varför ska jag gå in på det? Jo, för att Tron på Jesus, man kan tala om att den exploderade kring medelhavet. Inom loppet av ett par årtionden. I land efter land så lärde människor känna Jesus. Det som Romarna undrade om det här var en olaglig religion, en ny religion. och Till slut så tog man ju beslut att det var så. Claudius och kastade ut judar och, och kristna ur Rom. Och vi, Många, många gånger så förföljde man de kristna. Släng, drev ut dem ur hemmen. Så det här är skadligt för samhället. Och så spred det sig ändå. Idag har vi så mycket mer resurser. Vi har så mycket mer pengar i våra kyrkor idag än de hade då. Vi kan resa så mycket snabbare men så mycket mindre mödor. Vi har sådana kommunikationsmedel då vi på olika sätt kan nå hela världen. Och ändå så, om vi tittar på vårt land. Så inte är det inte någon som får intrycket av att kyrkan och församlingen växer explosivt. Vad har vi att lära från Paulus? och de andra. Hur såg han för Gud den tjänst som han gjorde? Hur såg han församlingen? Hur såg han människorna runt omkring? De som Bibeln säger är förlorade. Hur såg han sig själv? Det stod så här. När de äldsta hade kommit så sa han, ni vet hur jag uppträdde hos er hela tiden från första dagen jag kom till Asien. Och han talar med människor som kan korrigera honom, kom och ge svar. Men han säger, ni såg, ni vet hur jag uppträdde bland er, hur jag tjänade Herren i all ödmjukhet. Han tjänade Herren. Han tjänade Herren. Det är ordet som är samma ord som beskriver en slav. Dolos, jag var, såg mig själv som en Guds slav. Allt jag gjorde, gjorde jag för Herren. Inte för mig själv. Att stå och säga så inför människor, det kräver antingen väldigt mycket mod, eller faktiskt ett rent samvete. Jag var inte här, för att betjäna mig själv, bli populär. Det jag gjorde, det gjorde jag för Herren. Jag gjorde det för Herren. Och han lägger till ett ord som för dig och mig är nästan ofattbart. Eller hur? Jag tjänade Herren, hur då? I ödmjukhet. Vad är det Karn säger? Jag är så ödmjuk. Ja men, kan det vara så att han säger så här? Jag tjänade Herren helt beroende av Herren. För det är, tror jag, det som Bibeln menar med ödmjukhet. Inte en dörrmatta som alla torkar fötterna på. Inte bli en människa utan självrespekt och en självkänsla. Men helt beroende av Herren. Hur ser du och jag det som vi gör? För vem gör vi det och med vilken inställning? Kan du säga det jag gör för Herren, det gör jag helt beroende av Herren. För det är inte svårt för dig och mig att ordna till någonting. Det är inte svårt att göra någonting. Kan man spela kan man dra några ackord. Kan man tala kan man säga någonting. Kan man koka kaffe kan man göra det. Det är inte svårt. Men vågar vi, och det låter ju verkligen radikalt och extremt. Vågar du säga, för att koka det här kaffet så behöver jag Herren. För att säga någonting om Jesus så behöver jag Herren. Ja det brukar vara lättare att säga. Ja då behöver jag Herren. Men vågar du gå till arbetet och säga Herre om jag ska utföra arbetet idag i firman, i skolan, var jag nu är, leva min dag så behöver jag dig. För jag är övertygad om det, i alla fall, och jag tror att du är det med, det är därför som den första församlingen förändrade sin omvärld. För man hade fått ett nytt ljus på saker och man gjorde saker med en ny motivation. Man gjorde inte så mycket annorlunda än andra. Men man gjorde det inte för sig själv. Man gjorde det för Herren. Men han gjorde det i ödmjukhet, det vill säga beroende av Herren. Han erkände. Jag kan inte göra någonting utan dig. Och så står det så här, och nu blir jag... Nu känner jag hur liksom den här knivspetsen vänds i min riktning. Det här utmanar hur jag tjänade Herren i all ödmjukhet under tårar. Du läser och tittar i Paulus brev och vi gör inte det nu. Så många gånger säger han under tårar. Under tårar ber jag för er. Under tårar tjänar jag er. Han som, som var, i alla fall som vi läser i Bibeln, på något sätt den mest framgångsrike av apostlarna. Han som absolut inte är någon silmjölke eller fegis som sitter och gråter för att han är så ledsen över allting. Han är verkligen en man. Alltså Paulus är för mig absolut en macho. Hur många gånger blev han inte stenad? Han sjönk med ett skepp. Ja han sjönk och inte, Gud räddade honom. Han blev utkastad ur alla möjliga sammanhang. Och ändå gick han dit med samma frimodighet och predikade Guds ord. Han grät inte för att han var skraj. Men under tårar står det. Och det står i en vers lite senare, samma där, där, där när han i det här talet. Vers 31 så talar han om att det kommer att komma människor som vill leda er vilse. Som vill leda församlingen bort från Kristus. Till sig själva. Som vill sätta sig själva i centrum och inte Jesus. Som vill tjäna på att göra detta. Som vill bli populära. Och då säger han vers 31. "Håll därför vakna. Kom ihåg att jag ständigt i tre års tid natt. Och Dag har, vara, har varnat var och en av er under tårar. Paulus var en man som grät. Om vi tittar i Paulusbreven så grät han. Han grät för de som gick förlorade. Han bar, det var inte så att det blev en liten andakt varje dag där han bad. Utan han bad och han grät över människor som inte ännu hade fått sitt hjärtas ögon öppnade. Så att de såg vilken fantastisk frälsning det finns just för dig och för varje människa genom Jesus. Han grät. Han hade en nöd. Men vi ser också och Hela Korintebrevet vittnar om det. I andra Korintebrevet skriver han, jag skrev under tårar. Vad är det han, han eh, tematiserar i första Korintebrevet? Jo, att de kristna var så kötsliga. så ytliga. Att de tillät alla möjliga konflikter och läror. Och det, var lite, det var bra att ha Jesus men så där riktigt radikalt var det ändå inte. Och Det var fantastiskt att ha mirakler och alla möjliga spektakulära saker. Men de jobbade, lät inte karaktären växa. Och det här, Jag skrev under tårar. Varför? Jo för att han hade en nöd att du skulle växa. Han hade en öfag. Jag vill inte att du ska ha mindre av Gud än han har tänkt för dig. Och jag vill inte att du ska drivas av falska motiv. Och han grät. Och här står det när han citerar och berättar om sig själv i Efesus. Att han grät just för att han visste. Det kommer att komma människor som kommer föra er in på en väg av kristendom som leder bort ifrån Jesus som sätter människor i centrum och som inte stämmer med Guds ord. och Han hade en nöd. Han var en man som grät. Nu vill jag säga att du men nu säger jag jag. Carl Wilhelm. Hur ofta gråter du över människor och för människors skull? Och nu säger jag det till dig. Du som följer Jesus. Du som ber. Hur ofta gråter du för andra människors skull? Det här var inte den bombastiska kristendomen med de mesta pengaresurserna och de bästa maskinerna. Och den best... Det här var män och kvinnor som var överlåtna till Jesus. Som inte hade semestern som det högsta målet varje år. Åh, oh, att jag bara kan jobba och tjäna ihop till en bra semester. Utan som tjänade Herren och inte sig själv. Som gjorde det i beroende av Herren och som tillät tårarna att rinna eller flöda för människors skull. För att andra skulle lära känna Jesus. För att andra skulle lära känna Jesus bättre. För att andra inte skulle bli lurade bort ifrån Jesus. Så fanns det tårar i hans liv och i hans hjärta. Jag kan inte ta allting i den här texten. Vers 21 säger han så här. Vers 20 21. Jag har inte försummat något som kunde vara till nytta för er. Så ser han församlingen. Är det till nytta för er, då ger jag det till er. Jag försummar inte det. Han säger på samma sätt i en vers lite senare. Vers 27. Jag har inte tvekat att predika för er hela Guds vilja och plan. Allt som är till nytta för er och hela Guds vilja. Han är inte den kristne predikanten som predikar det som människor vill höra och undviker det som är jobbigt. Han är inte predikanten som predikar ur den här texten som han känner så väl och som har berört honom. Och den vill jag tala om varje gång som jag säger någonting. Utan han går igenom hela Guds ord. Och för mig personligen ligger någonstans just den här utmaningen. Varför vill jag gå igenom kapitel för kapitel, helst vers för vers i apostlagärningarna? Jag vill inte undvika någonting. Jag vill inte predika bara det som jag tycker, det är det här som jag vill ska predikas. Utan vill låta Guds ord verka på mig och så säger jag det. Jag har predikat och undervisat offentligt i och i hemmen och från Paulus så ser vi att det inte bara är monolog utan det är mycket samtal. Och det ser vi också. Han gjorde det offentligt och i hemmen. Samtal med människor enskilt men också i större sammanhang. Jag har uppmanat både judar och greker att de ska omvända sig till Gud och tro på vår Herre Jesus. Där har du det att omvända sig och att tro. Det är vad det handlar om. Att omvända sig det är, låt mig beskriva det det är att börja tänka helt nytt. Det är, att vända, det är förnuftsbeslut. Det, det tar du medvetet. Jag omvänder mig. Jag ändrar mina tankar. Jag tänkte länge, jag behöver inte Gud. Men nu tänker jag, jag behöver Gud. Jag ber till Gud. Hjälp mig, jag behöver dig. Det här är en, en, en en hel omvändning av hur vi tänker och målen. Målet var tidigare så här och så här. Och det mesta handlade om mig. Nu blir mitt mål, vad vill Herren? Vad kan jag göra för att behaga honom? och Både Jesus och Paulus säger flera gånger, du kan inte behaga både Gud och människor samtidigt. Det går inte. Du måste välja åt vilket håll du vänder dig. Och så säger han, jag predikade omvändelse och jag predikade tro på Jesus Kristus. För att en omvändelse utan att den är till Jesus, det är bara ett rätt så nyktert beslut. Jag vill ändra mitt liv. Jag behöver ändra mitt liv. Jag behöver ta tag i mitt liv. Ta mig i nackkragen och rycka upp mig och skärpa till mig och bli mer målinriktad och, och mer disciplinerad. Men om det inte slutar med att man vänder sig till Jesus. Då är det ingenting som leder oss till frälsning. Men att bara vända sig, vända sig till Jesus men inte omvända sig. Det är liksom som att, att lägga till Jesus i mitt liv. Åh, jag har hört att, att Gud älskar oss. Och, det, det är så. och Jesus han, han förlåter oss allting. Och han är med oss alla dagar. Och det, det finns inget bättre. Jag måste ha med det här i mitt liv. Liksom. Nu fortsätter vi Jesus. Men att bara lägga till Jesus till ditt liv, till dina mål. Utan att omvända dig. Det blir ingen frälsning av det heller. Du behöver en medveten hel omvändelse. Jesaja 1 och 18 i Mina ord. Men det står ungefär så här. Kom, låt oss läsa. Så tar vi inte Mina ord. Jesaja 1 och 18. Kom, låt oss gå till rätta med varandra. Jag vill säga, kom låt oss resonera tillsammans. Det här är inbjudan ifrån Gud. Kom, låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om era synder än är blodröda skall de bli snövita. Om de än är röda som scharlakan ska de bli vita som ull. Om ni är villiga att höra. Han säger kom låt oss resonera. Bibeln är en bok som presenterar förnuftiga argument och följer en logik. Bibeln är inte skriven för icke -tänkande, icke tänkande människor utan för tänkande människor som vill resonera och se och pröva. Han, Gud själv bjuder in dig. Kom låt oss tala. Och så ska du upptäcka att jag kan göra, jag kan förvandla allt som du tycker talade emot dig och emot att jag finns. Och så ska jag visa för dig att jag finns. Och så ska jag rena dig från alla synder. Men du måste omvända dig. Och du måste omvända dig till Jesus. Och detta predikade Paulus. Och detta predikar kyrkan överallt. Och när vi är frimodiga i detta. Och när vi gör det för Guds skull. Då skänker Gud tillväxt. Det vill säga att människor tar emot Jesus. Att människor växer igenom Jesus. Okej. Okay. Så avslutar jag med den här versen som vi läste. Hur ser Paulus på sig själv? Jag anser inte att mitt liv har något värde för mig själv. I vilken må bra bok hittar du dessa ord idag? Jag anser inte att mitt liv har något värde för mig själv. Jag gick in på en kyrkogård. Det var en solig vårdag här. Jag var nere i Västergötland. En liten ort som heter Blidsberg. Så gick jag in på, på kyrkogården och så står det på en sten. Det var en, en disponent. Det måste ha varit ett tag sedan han hade tittat en disponent. Jag tror att det här till Ljungner. Ett citat ur Bibeln. Det stod inte det, men det var ju tydligt. Kristus, mitt liv. Döden, min vinning. I 1 och 21. Vad betyder detta? Det står så här i vår översättning. Att, att leva för Kristus är livet. Att dö är en vinst. Att leva för Kristus. Jag, jag, jag lever för Kristus och min familj. Låter väl fint? Ja, men Paulus säger jag lever för Kristus. Jag lever för Kristus och den, den här underbara hobbyn som jag har. Det är bra. Ja, men Paulus skriver jag lever för Kristus. Jag, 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 jag måste ju få tjäna pengar. Jag, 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 jag har vissa mål. Jag behöver bli rik. Så Det är bra att Jesus är mitt liv. Så det är Jesus och så är det pengarna också. Men Paulus sa, jag lever för Kristus. Och så säger han att döden är min vinning. Döden kan bara vara din vinning om du lever bara för Jesus. Det är väl inte så svårt att förstå. Om du vill tjäna pengar, vad är döden för vinning för dig? Det är ju sista dagen som du tjänade några pengar överhuvudtaget. Om du lever bara för din familj, vad är, vad är döden för en vinning när du rycks bort ifrån din familj? Det är ingen, ingen vinning. Kan du komma på någonting på jorden som på något sätt blir en vinst för dig när det här avslutet kommer och du dör? Nej. Men om du lever för Jesus Kristus som levde och dog för dig och lever igen. För att du ska leva med honom. Då har du allt. Då kan du också våga säga den dag jag dör. Det blir en full träff. Det blir en sån vinst. För jag bara tas in i himlen utan mitt eget arbete och förtjänst. Tack vare Jesus som har dött på ett kors för alla människor, inklusive mig. Amen. Då. Jag behöver inte säga mer. Ni hajade det där. Jag ska sluta nu. Vi ska fira nattvard tillsammans. Vi ska fira nattvard. Rut, var är du?